Nej, men jag tror inte, jag vägrar att tro på att hon ska gå i pension. Jag tror inte det. Däremot så tror jag på att hon borde ändra sina texter. För jag menar, är du kär i mig ännu, Claes-Göran? Ja. Nej, jag tror inte det. Claes-Göran är 102 år, senildement och äter upp sitt eget julpyssel. Ja. Det är inget att satsa på längre. Alltså, ärligt talat. Ja, Carl, vad säger du? Hon är ju väldigt spännande, för hon blir mamma väldigt ung. Och det har ju hennes döttrar liksom tagit efter. Du vet, när hon var 26 så blev hon gammelmormor. Och när hon var 40 så var hon mormors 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 mor. Var det så? Ja. Och nu när hon är 78, hon har alltså 23 generationer under sig. Imponerande. Du vet, om hon ligger med sin yngsta avkomma så räknas inte det som incest. Så långt!